Shalom shalom ቤተሰብ እግዚአብሔር አምላክ ከመይ ጸኒሕኩም Shalom Gud församling, Guds frid vare med er. أنعكم صلاح الدين مسحونا سيم كابناي CRG studio إنا متينا زلنا. Det är er broder Saladin med er broder Sam. Vi kommer från CRG studio. نقول دفنو نزبلت أما علت زبلت أكال زبل program ناي. Och det här är programmet, det bästa ordet för den bästa dagen. لو مدما نزم علت زغور ناي وتقال كنكافلينا. Och idag ska vi få ta del av ord för den här dagen. لو من نكافلوك على كريستوس هيوتنا يدبلي. Och dagens ord är Kristus är vårt liv. واو مسحف قدس كولوسي معرف حدث أسي 27. I Kolosserbrevet kapitel 1 vers 27 står det: هبت كبرو نزم مستيرزي أبهزاب انتاي مخانو كفلت نزدليو نسو كريستوس أباخاتكم تسفى خبري. Det står: Gud ville visa dem vilket rik härlighet denna hemligheten är bland hedningar. Kristus i er, härlighetens hopp. واو ريخم ناي كريستنا هيوت ناي سب هيوت زي كونه ناي كريستوس هيوت. Så ser ni, det kristna livet, det är inte en människopersons liv, det är Kristus liv. نكريستوس كنقبل كلنا هيوت إنا تقبلنا. När vi tog emot Kristus i våra liv, vi tog emot hans liv. كريستوس هيوتنا يخوينو. Så Kristus har blivit vårt liv. እቲ ናይ ሰብ ህይወት ዝወደቀ ዝነበረ ኣብ ውሽጥና በቲ ናይ ክብሪ ህይወት ናይ ክርስቶስ ይተቀየሩ. Så det fallna identitet vi hade tidigare har blivit förändrat genom det nya livet i Kristus. ስለዚህ ሕጂ ኣነ ንስኹምን ብእምነት ንነብሮ ዘለና ህይወት ክርስቶስ እዩ. Så det livet vi lever nu i tron, det är Kristus liv. እዚ ህይወት እዚ ናይ ክብሪ ህይወት እዩ. Det här livet är härlighetens liv. ስለዚህ ኩሉ ግዜ ህይወትና ንቅድሚትን ንላዕልን ጥራሕ ክኸውን ዘለዎ. Och det är därför vårt liv endast behöver vara framåt och uppåt. ኩሉ ግዜ ካብ ክብሪ ናብ ክብሪ ጥራሕ ክንሓስብ ኣለና. Vi behöver alltid tänka att det ska gå från härlighet till härlighet. ምክንያቱ ክርስቶስ ህይወትና እዩ. Och det är för att Kristus är vårt liv. ኢየሱስ ንዘለኣለም ጎይታ እዩ. እዚ ህይወት እዚ ናይ ቅብኣት ህይወት እዩ. Det här livet är en smörjelses liv från Herren. ኣብዚ ህይወት እዚ ኮንካ ኣይክእልን የድብል ቋንቋ ኣይሰርሕን እዩ. När man lever i det här livet så finns inte det här ordspråket jag kan inte. ስለዚህ ኣብ ፊልጵ 4:13 I Filipperbrevet 4:13 በቲ ዝህበና ሓይሊ ብክርስቶስ ንኹሉ ይኽእል እዩ. och där står det, i vers 13 står det: allt förmår jag i honom som ger mig kraft. ዋው ሪኹም በቲ ዝህበና ሓይሊ ብክርስቶስ ንኹሉ ይኽእል እዩ. Så allt förmår jag göra med den kraften jag får av Kristus. ማለት በዛ ኣብ ውሽጥና ዘሎ ቅብኣት በዛ ኣብ ውሽጥና ዘሎ ናይ ቅብኣት ህይወት ብኡ ዘይንኽእሎ ነገር የለን. Så med det smörjelse och med det Kristus vi har i oss så finns det ingenting vi inte kan uppnå. ካብዚ ህይወት ዝተላዕለ ኩሉ ግዜ ብዓወት ክንመላለስ ፍቓድ ኣምላኽ እዩ. Så med det här livet vi har fått i oss har vi fått möjligheten att leva i seger alltid. ብኻልእ ኣዘራርባ ናይ ክርስትና ህይወት ዘይወድቕ ህይወት እዩ. Så med andra ord, det kristna livet är ett liv som inte ramlar eller faller. ናይ ክርስትና ህይወት ዘይደክም ህይወት እዩ. Så det kristna livet är ett liv där du inte lever i trötthet. ስለዚ ኣእምሮና ንለውጡ ሓንሳብ ክወድቕ ሓንሳብ ክትስየ ኣይንበል. ኖ ናይ ክርስትና ህይወት መውደቕ ይብሉ. Så låt oss förnya vårt sinne. Det är inte en dag att man faller av, andra dagen man reser sig upp. Nej, det är ett liv där du går i seger. እዚ ህይወት እዚ ናይ ፍጽምና ናይ ኤክሰለንስ ናይ ብሉጽነት ህይወት እዩ. Det här livet är ett liv där man gör allt excellent, där man går framåt och i seger. ስለዚ በዚ ህይወት እዚ ናይ ፐርፌክሽን ናብራ ክንነብር ንኽእል ኢና. Så med det här livet vi har fått så har vi fått möjligheten att leva i perfektion. ንስኹም ብሉጻትን ክቡራትን ኢኹም. Ni är välsignade och segrare.